God morgon. Det är lördag. Det är absolut inte lördag. Det är måndag när jag spelar in det här. Jag vet inte riktigt vad jag fick för mig av att jag var ledig eller någonting, men det är måndag. Och välkomna till en ny vlogg. Och även glad 4 juli, eller vad man säger. Happy 4th of July. Det är ju den här USAs Independence Day idag. Och det är ju typ lika stort som Sveriges midsommar, fast Sverige. Så att det ska jag fira idag. Jag ska inte ta några klasser idag. Klockan är ungefär 12:30. Jag tog sovmorgon till 11 för att jag var jättetrött. Och nu så ska jag och Isabelle strax röra oss mot Central Park faktiskt. Och så ska vi hänga där lite nu på förmiddagen. Och sen så ska vi gå någonstans, förmodligen äta middag på kvällen. Och sen så ska vi gå självklart och kolla på fyrverkerierna ikväll. Vi vet inte riktigt vart än, vi har inte bestämt oss riktigt. Men först och främst blir det Central Park, för vi har inte varit där än. Sen vi kom hit den här gången. Så att det ska bli jättemysigt att gå på och hänga lite där. Och så blir det fyrverkerierna ikväll. Men ni ska följa med på hela dagen i alla fall. Ja, fortsätt kolla i alla fall. Så firar vi lite 4 juli. Och vi sitter i Central Park, har precis ätit en liten bagel som ni såg. Och nu njuter vi bara utav solen och värmen här, för det är så jävla varmt ska jag säga. Ja, det är härligt. Njuter av 4 juli-dagen, av värme och sol. Behöver typ lite mer vatten nu. Men det får vi väl gå och leta efter snart. Det är väldigt skönt i alla fall att vi sitter här på en liten klippa med lite buildings in the background. Och jag och Isabel sitter i Bryant Park. Vi var förbi Ben & Jerry istället och köpte varsin milkshake. Och nu sitter vi i Bryant Park och njuter av solen. Vi ska snart gå hem och svira om lite för att hitta något middagsställe. Och så ska vi även kolla upp lite om kvällens bravader. Hemma har svirat om, klockan är ungefär 17:30. Och nu ska vi, jag och Isabel, dra någonstans och käka. Klockan är 8 och vi är på väg ner till Brooklyn för att se fyrverkerierna nu. Klockan är 9 och vi är i en park här i Brooklyn nu och försöker leta upp våra små kompisar. Men det är så sjukt mycket folk här överallt. Så vi hittar dem inte riktigt, men fyrverkerierna kommer dra igång här snart och vi har en jättebra bilplats.
fyrverkerierna var precis här nyss och det var jättebra. Alltså det var nästan de sjukaste fyrverkerierna jag tror jag har sett faktiskt. Det varade också i typ 25 minuter, så det var så länge. Men nu sitter vi här på ett ställe, jag och Isabel, Luisa på toa och dricker lite cider för en gångs skull. Isabels syster har precis landat här i New York, så att hon kommer hit när som helst, så det ska bli superroligt. Men jag följer att jag dricker mycket, men det är smälter. Men den är också, den ska vara frozen. Ja, men den smälter ju och jag dricker massor, men det bara vuxer. Men var den god? Klockan är ett nu och jag kom precis hem. Jag och Isabella, hennes syster, var bara precis nere och åt en liten pizza slice. För hennes syster hade ju då flygit hela vägen från Norge och var väldigt hungrig, så då följde vi med henne. Och nu är jag hemma 4 juli och den här måndagen är över. Nu blir det lite sömn. Men jag kom faktiskt på det att jag har ett litet klipp från en, eller två klipp faktiskt från en... från en dansklass häromdagen, så jag kan lägga in den här efter jag har pratat klart här nu, så kan ni få följa med mig på en liten contemporary klass från någon vecka sedan tillbaka, vilket var superkul. Men ja, den här videon har ju heller inte blivit så lång, så jag kommer slänga ihop den med någon annan också. Men jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att följa med idag i alla fall. Och glad 4 juli till alla där ute. Så, men nu blir det tack och godnatt, och så ses vi en annan dag. Puss och kram! I'm jealous, I'm overzealous. When I'm down, I get real down. When I'm high, I come down. I get angry, baby, believe me. I can love you just like that, and I can leave you just as fast. But you don't get baby, I can tell you too. Cause I got issues, and you got it too. So give my mind to me, and I'm gonna make you. Let's give it a lie, all of the problems. Cause I got issues. Det är onsdag idag, så glad lill-lördag hörni. Jag har precis fixat mig och klockan är ungefär 7:30. Jag har tagit 3 klasser idag. Ballett, contemporary och theater. Och nu så ska jag följa med Isabelle och hennes syster Vanessa ut och käka lite middag faktiskt. Jag sitter här nu och smaskar på lite jordgubbar medan jag väntar på att de ska bli klara och att jag ska hitta en outfit. Men sen så blir det lite middag och förhoppningsvis så ska vi gå till en takterrass och äta idag, där de har sushi. Och ni vet ju vid det här laget vilken fantast man är på sushi. Nej, men jag älskar sushi och det gör de andra två också, så att det ska bli väldigt väldigt gott. Och jag tänker att ni får hänga med lite grann. En liten sväng så här. Klockan är 12 och vi har precis kommit hem nu. Vi var på den här sushin som ni såg, vilket inte är den bästa sushin jag ätit, men det gick att äta liksom. Men jag skulle liksom inte gå tillbaka eller rekommendera någon att gå dit. Sen så gick vi till en rooftop som heter Skylark, som jag blivit rekommenderad av. Jättetrevligt ställe, jättegoda drinkar.
Jag hade en drink och nu är klockan som sagt 12 och jag är hemma och jag ska sova. Men jag tänker faktiskt att jag avslutar den här videon här nu. För att imorgon är det torsdag och jag kommer inte göra någonting mer än att dansa imorgon. Och sen är det fredag och fredag kommer också bli en dansdag. Och sen på lördag är det en väldigt spännande dag. Jag fyller nämligen år på lördag så att jag tänker att jag startar en ny vlogg till det. Men ja, nu gick aircondition på här också så att nu kommer jag stänga av här. Så tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon och så hoppas jag att vi ses i nästa. Puss och kram!